Vad små man är. Ni är gamla pågar, ni är 30-tal. Har du startat? Omar har slutat snacka. Hur länge är det inte du? Nej, den var faktiskt väldigt smal. Jag sa det. Smal än vad jag trodde. Den kommer bli inlås. Ja, men jag fixar. Vad är hela friden? Tog bort allt. Jag ser vad som är. Nu åker vi hela vägen upp. Är vi inte längst upp? Det var fem. Fan vad jobbigt. Är det Sebbe som gör lös? Nej. Det är som att hissen rev ner någonting. Ja. Är det någon sladd som gungar eller? Där nere under. Nu igen eller? Den har tappat bort sig. Sen till slut kommer den fastna. Låst upp. Kör. Kör en bit ner. Här kommer jag. Vad är tusen händer här? Nu blinkar kameran rött. Sebbe, skulle du kunna trycka ner hissen till? Den här är vi skit i det. Jag har för lite batteri för att leka med den här hissen.